våren har varit väldigt annorlunda med det här nuvarande läget. Det har varit mycket frånvaro. Ja. Vissa lärare har fått ta två klasser samtidigt till exempel. Egentligen inte så stora förändringar i just min yrkesroll, utan det man kan skönja är en viss tristess hos eleverna. Man tänkte i början att det här kommer bli jätteannorlunda och vi kommer inte ha nationella prov och så. Mm. Det hade vi inte, men det blev ändå normalt. Vi hade vanliga prov och ja, det blir inte så stor skillnad ändå. Det märktes ganska snabbt när det var ju verkligen toppen då att vi blev allt mindre elever i klassen. Så det har varit väldigt mycket lugnare under lektionerna. Vi är 26 i klassen och en dag var vi 12 stycken. Det som var utmanande för oss, det var ju några veckor när det var mycket personal som var sjuka. Att få till vardagen så bra som möjligt här. Och då var det ganska intensivt. Ja. Nej, det som har varit tuffast är väl just att få kontinuiteten. Att man, ja, var det den eleven vill jag prata med och den vill jag, nu ska vi redovisa detta och nu vill jag ha in det och ja, få gjort det och testa det och kunskapsbedömningar och såna här saker. Ja, det jag kan känna också är ju att man kör på i vanligt tempo och att man inte har haft så mycket tid att reflektera över det här med corona. Det är ju nu först nu kanske man börjar gå på ledighet som vi stannar upp. Ja, vad har jag missat? Vad har jag inte fått med mina elever? Vår mentor, Attanas, har varit väldigt duktig att informera oss även om att det finns mycket myter och att man måste ta reda på fakta och vara källkritisk, för att det är många som söker efter uppmärksamhet under dessa tider när man kan få det väldigt lätt och folk är väldigt påverkade. Du säger att det var, när det var så väldigt så här hetsigt och folk var väldigt, väldigt oroliga, så lugnade de ner den. Ja, och de skickade verkligen hem de som hostade och de som visade symptom på att vara sjuka. Mm, så de tog verkligen ansvar och Ja. Jag tror det är just att vi har gått kvar i skolan och haft vanlig skolgång som gjort att livet känns ganska normalt. Alltså att det inte varit någon större förändring. Så det var ganska normalt, tycker jag. Och jag tycker att det har gått väldigt bra. Och jag är nöjd med det de har gjort, för att de har gjort väldigt mycket och hjälpt till väldigt bra.